Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Jag heter Peter Esso. Som jag försökt säga var att hej och välkomna till Teknikveckan. Jag heter Peter Esso. Och idag ska vi prata om de här brusreducerade hörlurarna som heter Sony VH1000-XM3. Ja, jag fick rätt på det där. Varför gör man det så krångligt? Vad är det liksom? Kan man inte bara så här döpa dem till Sonys bästa hörlurar? Eller världens bästa hörlurar? Det fanns ju såklart en anledning varför jag beställer de här. Jag har gjort ganska så mycket research. Och alla säger, ställer man frågan så jag behöver ett par riktigt bra brusreducerade hörlurar. Så får jag bara ett svar. Jag är mega nöjd. De här går jag inte utanför hemmet, kan jag säga. Det är bara att vända om. Och skulle jag bli av med dem skulle det vara katastrof. 4000 kronor, ganska mycket pengar för ett par hörlurar. Men sen så har du ju de här i all oändlighet i princip, får jag hoppas. Det finns föregångarna. MX2. Eller var det XM? Ja, spelar ingen roll. De är ju i hyfsat samma kategori när det kommer till ljud och brusreducering och så här, lite sämre. Men det som gjorde att jag ville ha de här istället, det var ju att det är USB-C. Och jag vägrar köpa några som helst tillbehör och prylar som inte har samma laddkontakt som allting annat. Så att när strömmen börjar ta slut så då är det bara att koppla in i mobilladdaren så laddas de upp rätt snabbt. De har ju en batteritid som inte är av denna värld. Och den förlängs ju ännu genom att att den ska automatiskt stängas av efter x antal minuter. Om den inte är uppkopplad mot mobiltelefonen. Förut gick inte det, så då behövde du liksom ha någon så här tyst ljud. För att den skulle inte stänga av sin brusreducering om du bara liksom ville ha det tyst runt omkring dig. Och det är totalt helt tyst. Det är så tyst så att det är livsfarligt att cykla runt med dem. Lyckligtvis så kan du välja om det finns två knappar på den. En av och på och en som du kan välja om du vill ha att av och på brusreducera läge. Eller egentligen är det av och på ambient mode. Det vill säga om det är ambient mode på så är det inte brusreducerande. Och du kan också ha Google Assistant. Google Assistant är ju bra till exempel om du vill säga till telefonen och byta låt och sånt där. Men där så finns ju också möjlighet att göra det via touch. Det är en touchyta här på höger kåpa. Och vi kan väl gå rakt på sak. Djuret är makalöst. Det är så här, man blir bara glad varje gång jag sätter på dem. Och knäpptyst när jag har dem runt omkring då, som sagt. Så vad är det negativa? Ja, det är klart att det är rätt mycket pengar för ett par hörlurar. Det tar man inte fram hur som helst i budgeten. Men de är värd sitt pris. Nej, det som jag saknar är egentligen fysiska kontroller. Antingen om det hade varit då någon ratt så jag kunde ratta heter det kanske. Eller knappar. Eller på något sätt. För att problemet här är ju att du kan inte styra ljud upp och ner och nöjd låt och sådär utan att du tar av handskarna. Och det är ju rätt kallt här på vintern även i Skåne. Faktum är att touchytan är den är inte så jättekänslig. Så det går inte ens med sådana här vantar som annars funkar med mobiltelefonen. Så där är det är lite tråkigt. Jag tar hellre upp mobiltelefonen och gör det jag ska. Det är också sådär du ska toucha uppåt för att byta eller höja volymen. Och det är inte heller alltid att du liksom får det rätt. Och ibland reagerar lite långsamt. Och det är inte så här dubbeltappa på sidan för att byta låt. Utan då ska du toucha framåt istället. Inte helt, heller helt perfekt sådär. Men det är klart, någonting måste de ju göra för XM4 uppföljaren där. Ja, det var ju en sak till. Att prata i telefon med dem. Ja, jag hör ju allt vad de andra säger. Riktigt bra ljud. Men det behöver inte ens blåsa ute för att folk inte ska höra mig. Och det är lite, jag vet inte, det är lite så här, den är på humör. Ibland så funkar det, ibland funkar det inte. Men det finns liksom ingen mikrofon att ställa in eller sådär. Så att, nej, det här är för musik, för brusreducerande när du sitter på plan och vill ha det tyst eller tåg och sådär. Men att prata i telefon med så är det här inte arbetslurarna du har på kontoret. Det kan jag säga tyvärr. Utöver det så finns det en hel del inställningar att göra. Och det gör du via appen. Du laddar hem den till din mobiltelefon. Och där kan vi kan ändra hur mycket liksom, så kallad kon av ljud vi vill ha runt omkring oss. Om vi är
ambient mode, vi kan ändra hur stark brusreduceringen ska vara. Vi kan ställa i bas, diskant, rubbet, equalizern där. Och massvis med andra inställningar som jag inte har liksom lagt ner tid på att testa, utan jag vill ju bara sätta på dem och så funkar det. Och funkar gör det faktiskt varenda gång. Vi bara hör det här ljudet. Power on. Bluetooth connected. Och så är det bara att köra. Och med det så tackar jag för mig. Tyckte du det här var intressant så glöm inte att prenumerera. Som det så vackert heter, tryck gärna på lilla klocksymbolen så får du en notis så fort vi släpper en ny video, som vi gör i princip varje dag. Har du några frågor om den här produkten eller annat, kommentera gärna så svarar vi direkt. Och en tumme upp blir ju man ju alltid glad av. Ha det gott så hörs vi. Hej!